Hej Sam. Då är det dags för ett nytt hashtag-event på YouTube. Och denna gången heter det hashtag ThinkPinkArt. För att göra typ rosa bandet som vi har i Sverige. Det finns många tolkningar utav just det här med cancer och rosa bandet och så här. Och jag tänkte att både det här rosa men också det här med kohjul, styrkan man behöver. Och därför tycker jag att det här citatet är så bra. You never know how strong you are until being strong is the only choice you have. I botten har jag en serviett. Inte precis denna, men något liknande. Jag tycker om att använda servetter för att det blir liksom en färdig bakgrund. Precis som om man har Tim Holtz tissue paper. Det är också så fint. Kugghjulen. Det är Sherry Lynn. Och det är de jag har använt. Det blir liksom mer som en remsa, men de är det. Och sen lite glitterpasta och lite Inca Gold och sånt. Och sen svirvel också. Jag tror det är också Sherry Lynn faktiskt. Och sen har jag en stencil och lite spray. Jag har spelat in medan jag gjorde sidan. Så om ni vill se vad jag hittade på, så fortsätt att titta på videon. Tack för mig. Hej då.